Nattlysande moln, de högst belägna molnen som kan ses på natten. Det är ett fenomen som förekommer i en ganska outforskad del av atmosfären som kallas mesosfären. Det här, det är Mats. Mats är en satellit som ska skickas upp för att observera de nattlysande molnen och andra ljusfenomen och med hjälp av dem studera vågor och rörelsemönster i atmosfären. Mats kommer att ligga i omloppsbana runt jorden på 600 km höjd. Och ombord finns instrument som analyserar mesosfären på höjder mellan 80 och 100 km ovanför jordytan. Huvudinstrumentet på Mats kallas limbinstrumentet. Det består av flera speglar som fokuserar och delar upp det svaga skenet från mesosfären i olika våglängder. Det uppdelade ljuset träffar sedan ett antal sensorer som registrerar atmosfärens sammansättning. Sensorerna kan även avläsa tredimensionella strukturer i lufthavet. Den data som Mats samlar in under sin resa runt jorden sätts ihop till en komplett 3D-modell av mesosfären, där vågor och strukturer kan studeras i detalj. Tillsammans med information från andra satelliter som analyserar andra delar av atmosfären får vi nytt underlag för att förstå vad som sker på dessa höga höjder och hur atmosfärens övre lager växelverkar med väder och vind närmare jorden. Det blir en viktig pusselbit för att förstå storskaliga fenomen när det gäller vårt klimat. Mats är Sveriges sjunde forskningssatellit. Och i framtiden finns planer på att skicka upp fler satelliter med olika instrument. Vi gör det här för att öka kunskapen om vad som sker på vår jord, i vår atmosfär och i rymden runt omkring oss. Vill du veta mer? Gå in på Rymdstyrelsens webbplats.